God kväll kära publik. Idag ska vi öppna lucka 6. Ja, här har vi vår julkalender. Då ska vi hitta lucka 6. Vart gömmer sig lucka 6? Där! Vid höet och högaffeln där. En stor lucka. Oj, oj, oj. Ser ni vad det är? Ett åsneföl. Så himla gulligt. Jättesöt litet åsneföl. Vi ska kika lite närmare på det. Och det ser ni här rakt framifrån. Och en bild från sidan med. Jättefin. Imorgon är det dags att öppna lucka 7. Vi ses då. Hej då!